Hej, välkomna på 2001 hemma. Jag har köpt lite, testat lite olika vegan ostbågar. Morito. 7-Up. Morito. Vi kan se hur den är. Testa lite snabbt. Rätt för isstyckorna. Det gör jag i en annan video. Nej, den var inte god. Nej. Nej. Nej, den hade gått. Nej, den hade tyvärr med Morito i två. Nej, får en två av mig. Vegan ostbågar, vi får se hur det är. Jag lägger in. Nu blir det svårt. Nej. Jag sa att vad hände. Vegan ostbågar. Ser du det? Vegan. Med maj. Ja. Med dem. Ja. Nej. Nej. Det gick att äta veganostbågen. Veganostbågen. Det gick att äta dem. Men den här. Den gick inte att äta, den dricka. Det är två. Men det var ingenting. De här kan vi ge separat video, lättvist. Men, glöm inte. Jag har gjort annan video. Är jag på 2001. Vi ska se fast det är 4-9. Men det blir lite gott testvideo, men glöm inte att gilla, prenumerera, dela, dela kanalen vidare och detta klippet när det kommer upp vidare. Så får ni ha gått så länge, glöm inte att lägga kommentar. Tummar ni ner klippet då vill jag att, kan ni skriva i kommentar varför ni tummar ner den. Annars kommer jag blockera de personerna som tummar ner hela tiden. De som tummar ner, då vet jag inte om vi är fel på videon eller någonting. Men om ni tummar ner, lägg det i kommentaren. Så får ni ha bra så länge. Då hörs vi och syns i nästa video. Hej då!